Hallå, sådär. Nu står vi utanför Anungshög. Ja, Anungshög. Den här vikingagravplatsen utanför Västerås. Och vi ska slå en liten titt där. Precis. Se om vi kan få sällskap av något. Mm. Sist när jag och Höken var här, då han såg någon svart skugga, jag såg någon orb som kände med någon konstig lukt. Så ska vi se om det blir något liknande. Men vi ber oss in. Det är coolt, det här är jävligt coolt att kolla i varje kamera. Det är bara att se här. Det ser allt. Det ser allt. Grymt. Kolla, kolla kameran under. Liksom. Det är bara svart. Det är bra bild av värmekameran. Ja. Och här är någon djur. Bara knaken. Mm. Det är lite spöke. Det är rätt creepy att bara gå hit. Ska gå först där över bord. Blockarna busar. Spaken, går vi ut på heden här utan ficklampa? När du går, håller på att gå över och kommer till slutet på bron. Då hör du bara en röst som säger "You shall not pass!" Ja. Här, kolla, kolla här. I värmekom så ser du stenarna. Oh. Här också stenar. Då här någonstans. Ja, det är bara... Det gör de. Du vill att någon ska springa där i värmekom. Ja. Nu sätter vi ut lite. Ja, bortåt någonstans som inte... Vi sätter ut en rampod och en rörelsesensor vid en utav gravstenarna. Ja, sådär då. Nu står vi här på första gravstället, tror jag. Det är en massa stenar. Man ser typ ingenting i min... Jag har min förstärkta IR har gått sönder. Och man ser det i värmekameran nu. Man ser, det här ser ju stenen jättebra ut. Det är rätt spooky. Ja, du ser så. Du ser så fan ifrån en skräckfilm. Ja, så står man så här. Vad heter de där i Mumintrollen liksom? Hattifnatterna eller nej? Eller morgon? Mumina eller? Mumina. Ja, det är där man som står, de här vita fnattarna. De här vita fnattarna. Ja, den vet jag inte. Ja, nu ser inte creep. Yes, finns det någon energi här? Kom gärna till oss. Vi kan ta på våra gröna lampor eller den där röda. Vi vill inget ont, vi vill bara ta kontakt. Ja, vi vill umgås. Och har satt en geigermätare ovanpå den. Håller på. Ställer in sig nu för snitttemperatur eller snittvärde där. En geigermätare mäter radioaktiv strålning som vissa säger att andar eller annat paranormalt kan bilda. Kom hit om det finns någon energi. Vad får du för känsla när du står här på... Det här tror jag att när folk har, alltså, har varit här, jag kan se någon som går och så. Ja. Vad heter det? Sedan. Sedan är sen är det blivit att det, tror jag att det är vikingar som, att det är från det jag vet, att det är från mer närmare denna tid. Ja. Så. Men det är att platsen har alstrar energi från. Ja, precis. Att det är energi på den här platsen, så att då dras andra hit. Ja, just det. Helt enkelt. Men att... sedan känns det... Jag tror ju förutom här, ja. Men att inifrån i skogen. Ja. Jag tror jag...
kan man säkert stöta på någonting. När jag var med Höken, vi hörde faktiskt ljud där inne från att det bröts grenar och grejer. Men sen är det svårt att veta om det var djur. Så det känns som en rörelse i själva platsen. Mm. Så att det inte... Sen är det där att... Isär att det kan bli så här moment att man inte om man inbillade sig eller inte, för att man kanske inte såg så himla klockrent, men att man kanske var att man tyckte uppfattade man såg någon bara som gick där borta. Ja. Så att, men sen kan det säkert vara, är det självklart också att vissa kan ha sett mer klart. Ja. Jag tror intressant plats. Mm. Oavsett om om vi inte, jag upplever någonting här, eller inte, så tror jag ändå att det är en plats som man kan uppleva saker. Mm. Det är sjukt fint på om man går på dagen. Här kommer nog här borta i åttan. De här stenarna. Kommer där. Här är en hel hög med stenarna. Ja, det är åttan tror jag. Det ser perfekt mörker nu, för man ser ändå att det är sten så här. Man... Ja, jag ser ingenting. Kolla lite det här, ska vi se hur mycket du ser sen. Åh, jag ser stenar då. Ja. Det är jättemånga stenar. Det sabbar ditt mörkerscen om du tittar där. Mm. Här är stenar. Ja, något av de här är åtta, det kanske är de där som åtta. Här, det känns ju annorlunda. Åh, jävlar! Här borta. Ja, det känns som något bara så här. Eller så var det... Det gick skitsnabbt. Ja, det var någonting. Det känns som något som bara så här. Att det var så här framför mig med handen. Jag vet inte. Här hörs en okänd röst, en möjlig ERF-röst, elektroniskt röstfenomen i videokameran. Det känns som något som bara så här. Att det var så här framför mig med handen. Jag vet inte. Det var så här en halv sekund. Ja. Kanske. Om det inte blev någonting med ljuset, att det blev... Jag blir helt bländad. Men finns det någonting här? Var det någonting som sprang framför mig nu? Ta gärna på den där. Eller Joakims. Ja, nu börjar man faktiskt på lite mörk scen nu. Men åttan är där borta, det är de där. Jo, det jag tänkte säga. Ja. Det känns ju annorlunda här mot där borta. Okej, vad är det för skillnad här då? Ska jag titta för klåren och sånt? Där var kändes det som kanske lite mer spänt på ett sätt. Men... Då menar jag inte oroligt eller så, men att ändå mer spänn. Och här... Här känns det som mysk och lugnt. Men alltså inte så här lugnt att... Ja, men här är det lugnt. Inte så, men att det känns ändå... Men jag tror som här, det kan ju hända saker här. Alltså, ja. Men att... Med lite mer avslappnat. Natt. Vi glider in i åttan. Men det är ju sån där sak att så kan det vara, bara som det känns just nu, det kan ju ändras. Ja. Vi glider in i åttan är här framme. Och vi har ju REM-podden om den piper. Den piper bort att det blir kallare. En REM-podd är ett instrument som reagerar på om något kommer nära eller vidrör antennen. Ja, här är åttan, de här. De är ännu större, de här stenarna. Det ser ut som stenar av en åtta.
Det är nu man bara vill se en sån svart plump och springer iväg. Eller hur? Ja, så att den bara reser sig bort. Ja. Jag ser att huvudet bara sticker upp. Ja. Har vi någon här? Det känns ju... Vad sa du? Känner du någonting här eller? Här känns ju mer... Ja. Vad heter det? Här känns det inte så här... Alltså det är lugnt där. Så känns det inte här. Det är små och roligt känns det. Ja. Och där, de har... Åh jävlar min jacka. De använder det som ett ting. Och så när det är även gravplats för vikingar. Så det är en historisk plats. Ting. Ja, rätt sal typ. Ja, men typ. Så det är väl många människoöden här då. Som har fått... Ja, rättvisa och straff och sånt där. Kanske, jag vet inte. Då kan det ju vara lite oroligt. Ja. Vad heter Lyser du i skogen, eller? Ser du? Det där, ja. Ja. Kan du zooma? Vitaktigt. Kan du zooma om du gör med fingrarna så här på bilden? Trycka, va? Du? Nej, det provar jag som du gör på mobil. Att man zoomar med fingrarna. Du vet om man gör så här, typ så. Jaha, ja, så. Ja. Vänta, jag går och hämtar bara. Jag hämtar lite fram på det. Mm. Ja, i min ryggsäck, då har jag en till ficklampa. Ja, men jag ser bara. Nu ska vi se där, ser ni toppen där? Nu ska vi upp på toppen på berget. Awem. Mitt i djungeln, den djupa djungeln. Skjut, man ser bättre i värmekameran än vanliga kameran. Jag ser ingenting här typ. Nu är jag på toppen här på vikingatoppen, kullen. Oj, jag såg en som rörde sig där nere. John! Ja. Nej, du! Ser du något? Ja, det var det jag såg. Ja. Det är därför jag sa John, för jag undrade, gick du där nere va? Ja. Ja, precis. Ja, det jag undrar. Jag hoppas på att jag inte ska få något svar. Han måste ju vara en kung som har begravts här. Under. Hallå? Instrumentet vi tar fram är en spiritbox. En spiritbox fungerar genom att skanna olika radiofrekvenser tillsammans med ett unikt högfrekvent syntetiskt brus, där eventuella röster från energier kan höras och bilda ord och meningar. Jag heter John, sen har vi Joakim här. Hejsan. Jag skulle gärna vilja prata med er om det finns några energier här. Finns det några energier här?
hörde dig. Vad heter du? Jag hörde någon konstig röst. Säg vad du heter. Är du begravd här? Eller har du kommit till den här platsen efter? Kan du se oss? En vikingaplats. Det var sjukt. Vet ni om att ni är döda? Ska jag rösta? Ja. Vill att vi ska gå härifrån? Kan inte du visa det för oss? Det är så konstig röst. Det låter som den har någon bryten. Det låter inte som en rad. Det låter som att det är en alltså, väldigt så, speciell dialekt. Ja, eller en brytning. Ja, men dialekt. Och så låter det så här monoton. Det låter inte som en riktig röst. Det är så konstigt. Typ robotröst. Du vill gärna ett namn för det. Vad heter du pratar med? Du med rösten. Stöm. Jag heter John. Hallå. Om rösten säger Roger så är det ganska intressant, för vi var på ett ställe innan, ett hemsökt hem i Surahammar, och då får vi in en röst som säger Roger från ett sovrum i en videokamera. Så kan den här anden ha följt efter oss från Surahammar till den här Anundshög. Jag heter John. Hallå. Gunnar eller Gunnar? Ja, Gunnar kanske. Sa du Gunnar? Bor du i närheten? Plats. Det är samma röst igen. Sa han plats? Plats, ja kanske. Fel är det kanske. Vad är det för plats du kommer ifrån? Vi hör det i alla fall. Är det en svenska? Okej, men hej då. Tack för att du fick prata med mig. Det var roligt. Tack för roligt. Tack för roligt. Tack för... Hej då. Hej då.
Fan, sjukt, jag sa ju fan hej då. Han bara så, hej då. Visst han så sa han typ så. Ja, jag tror det. Det filmar. Ja, det var ju som ett artigt, så det hej då. Ja, han var artig. Ja, det var ju kul att han var artig. Ja, det är synd att det inte går att filma i kameran hur det ser ut det riktigt. Det är riktigt fint där uppe. Man ser ju med ögonen ner. Liksom. Ja. Och nu dog. Nu dog värmekameran här. Men det går till 8 då. Nu är det lite ljusare, eller? Finns det någon här? Kom till våra röda lampa här. Juliana, du vi pratade med där i... Som sa hej då. Kan du komma? Du kan göra så här. Då vet du att du finns här. Och att du kan röra saker här. Och nu kommer de här fåglarna. Se om man känner den här lukten igen som gjorde sist. Det känns annorlunda här nere. Ja, det kanske det gör. Vad känner du här då? Det känns tyngre på något sätt. Jag kanske ska gå dit då. Det är energi med mot vattnet. Det låter som det går en liten bäck här. Ja, man ser ingenting. Kom. Jag tror jag spurit boxen in i skogen. Ja, jag var inne i skogen. Det var bra. Känner någonting här då? Lite vibes. Känner lite. Ja, men det är säkert gravfält där också. Här under, det är så små träd där. Eller träden dör väl också. Här tror jag, som också vet jag. Alltså om man är här, eller så, att man, när man är där borta, ja. Kan det vara att man kan se som någon går här ja. Eller så. Eller om man är typ här, eller om man är här, att man kan se någon går eller så. Ja. Ska du dra på rampen eller sätta den på någon stubbe eller om det finns någon? Ja, vi vill prata om den energi som finns här. Finns det någon energi i skogen? Konstigt. Hör du oss? Tretton. Jag heter John, som Joakim. Vad heter du? Är du 150 nu? Sa du inte jag, eller vad fan sa du? Nej, jag tycker som jag. Ja. Ja, vem är du då? Har du ett namn? Kan du repetera? Kan du se oss? Och
Om du ser oss, hur många är vi då? Vad konstigt då. Vet de att det är död om? Jajamän. Jaha, du vet det. Hur dog du? Begrav. Är det mörkt eller ljust där du är? Ska du säga igen, mörkt eller ljus? Vart är du då? Vart är du? Är du fortfarande med oss? Är den där i resten igen? Ja, men tack för att vi pratade med dig. Du får säga en sista grej nu då. Är det något viktigt du vill säga? Hej då Ron. Ja, hej då. Tack och hej. Det var lite konstiga röster där ibland. Ja. Nej. Som kom igenom. Sen var det... När det är radio, det är speciellt ljud då. Ja, exakt. Så här, och sen så hör jag det. Alltså. Och sen var det när de konstiga rösterna var. Mm. Det var inte det där klassiska, det vill säga radiogrejset. Nej, det var inte det. Nej. Och sen vet du... Och så var det ju en och det lät ju som en man. Ja. Det var så han pratade lite konstigt. Som inte hör vad han säger. Ja, precis. Ja. Och så kunde det vara... Väldigt snabbt ju. Mm. Så där, och skulle bli vara att han sa det kortfattat. Ja, exakt. Och så var det typ så här att det typ som om det är någon dialekt eller så att man fattar inte vad han säger. Mm. För annars brukar det vara om det är någon som snabbt säger ja. Då brukar man ju uppfatta ändå att han säger ja fast han säger snabbt. Ja. Nej, jag hör ingenting vad han säger faktiskt. Nej, inte jag heller. Ja, precis. Det precis var han pratade lite grötigt. Ja. Yes, yes. Ja, men vi går väl tillbaka till bilen då. Men det var ändå intressant att vara här lite. Så här ser det ut på dagen. Hallå, Bullen här! Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.